Jag är ordförande i Glöm aldrig PLO och Fadime Riksförening. Det är en förening som kämpar mot hedersrelaterad våld, liv och hedersmord. Samtidigt försöker och kritisera och motverka även kulturrelativistiska perspektivet i västvärlden. Vad betyder det? Det betyder att västvärlden har tagit en ställning, stater, myndigheter, attityden. Tagit en ställning att man tar hänsyn till kulturen och religionen även när en del av religionen och kulturen kommer i konflikt med mänskliga rättigheter. Vi har ju själva rymt från ett helvete, ett system där hedersrelaterad våld och förtryck mot kvinnor har varit både lagligt och systematiskt. Vi vill inte ha det längre, vi vill inte bli bemött på det sättet. Det är därför vi har ju rymt från de diktaturiska länderna. Så vi vill gärna leva fritt. Men du kommer själv från Irak. Vad har du själv upplevt för, ska jag säga, hedersrelaterade problem under din uppväxt? Ja, jag kommer från irakiska Kurdistan, kurdiska delen. Och där iraker är allmänt, det är inte unik i jämförelse med andra länder i Mellanöstern, en del av Afrika och en del av Asien. Min uppväxt har ju varit att jag har upplevt religionens förtryck vardagligt. Jag har upplevt hedersrelaterad våld under hela min uppväxt. Jag har blivit könsstympad som sexåring. Jag har blivit tvungen att bära slöja ett helt år utan min vilja. Jag har blivit nära till döden av min egen bror. För han försökte gifta bort mig med någon som jag hade aldrig sett och träffat innan. Han var 43 år, jag var bara 17 år. Så det var ju så pass allvarligt att det var så nära mellan livet och döden. Han stod med ett stort Kalashnikov riktat med mitt huvud och krävde ett ja eller nej för att gifta bort mig. Så jag rymde ju hemifrån och bodde under jorden i 5 månader och återkom till familjen. Och det enda chansen att jag fick överleva var att jag var fortfarande oskuld och att jag hade inte rymt med någon kille. För det skulle inte förlåta mig om jag skulle rymt med någon kille. Det skulle betyda att jag har haft utomäktenskapliga sexförhållanden med killen oavsett om det var, skulle vara sant eller inte sant. Så jag har ju upplevt dagligen hedersrelaterad våld. Var tycker du att gränsen ska gå mellan respekten för kultur och det som inte ska respekteras? Alltså, om kulturen ska handla om mat, musik, dans eller något annat inom kurdisk, persisk, turkisk eller afghansk, afrikansk mat och musik och dans, det skulle inte vara något problem. Men när kulturen försöker utnyttja demokratin i västvärlden, försöker begränsa min frihet som tjej, som kvinna, försöker begränsa mina rättigheter, då är det gränsen. Det blir ju det, mänskliga rättigheter, det blir ju krock med mänskliga rättigheter. Då i själva verket är det ju brott mot mänskliga rättigheter. Det är lika med religionen. Så länge religionen är en privat sak, att man använder religionen för sitt privata behov, då är det inte något med mig att göra. Men när man använder religionen för att begränsa min frihet, för att hjärntvätta mig och uppfostra mig på ett sätt att just det här religionen som gäller och allt som händer i mitt liv är det Guds mening och Guds vilja, då är det gräns över mina mänskliga rättigheter. Då menar jag att alla stater har ju ansvar att se till att religionen och kulturen inte gå över gränsen över mina mänskliga rättigheter. Och du menar att det är ett problem med att man är för snäll med gränsdragningen här i Sverige och i västvärlden? Det är ett stort problem och att det är, och samtidigt det är besvikande mot tusentals, miljontals kvinnor och tjejer som rymmer från hedersrelaterat våld. Det är brott mot mänskliga rättigheter. Så den här respekten för andras kulturer hjälper till att behålla, så att säga, brott mot mänskliga rättigheter, att de, så att säga, hålls vid liv? Exakt.
Du har ju gått med i styrelsen för humanisterna också. Ja. Hur ser du den logiska kopplingen mellan att kämpa mot hedersrelaterat våld och att vara engagerad i humanisterna? Ja, så när jag kollade på humanisternas aktiviteter och stadgar, då humanisterna verkar ju för ett system, ett land där religionen ska inte ha något övergripande makt över individen i samhället. Ett sekulärt samhälle där religionen på det privata planet får de ha, men inte blandat med staten och inte ha någon övergripande makt i samhället. Ett sekulärt samhälle. Och då, i och med att jag själv upplevt och född och uppväxt i ett land där religionen och staten är inte skilda från varandra, och jag har upplevt mycket religionens förtryck och syn på kvinnans sexualitet och kvinnans roll i samhället, och mycket hinder för att kvinnorörelsen befriar sig från det våldet som det finns, så har det varit viktigt för mig att kunna engagera mig i humanisternas rörelse för att kunna ta bort all sorts religionens makt i vilket samhälle som helst. Jag upptäckte ju att även här, trots att religionen och staten är inte inbakat i varandra, även här vi ser många barn, många kvinnor bli utsatt på grund av religionens inflytande på indirekt sätt. Och samtidigt vi som kommer från islamstyrda länder. Jag nämner inte islamiska länder för att jag tycker att det inte är befolkningen som vill ha islamstyre, utan det är makthavarna som vill ha islamstyre. När vi kommer från islamstyrda länder och blir bemött på ett kulturrelativistiskt sätt. Och samtidigt har jag märkt att ett växande inflytande när det är politisk islams rörelse i västvärlden. Den oroligheten har gjort mig att engagera mig i en rörelse där att man inte ser mig som en islamhatare till exempel, eller bara enbart mot islam i första hand, utan att det är en organisation, humanisterna, som har inte något en organisation som har inte någon sympati för någon av de olika religioner när de försöker få makt i västvärlden eller i världen. Därför har jag tänkt att mina aktiviteter blir bredare och att man ser inte mig som en islamhatare, för jag är emot all religionsmakt. Oavsett om det är islam, om det är kristendomen, eller om det är buddhismen, om det är hinduismen. Men just idag märker vi att det är stor skillnad mellan kristendomen och politisk islam. Politisk islam har mycket mer makt än kristendomen till exempel. Kristendomen har ju också haft mycket makt tidigare, men idag är utarmade. Den har inte lika makt som politisk islam, och det är det som jag försöker att engagera mig, att motverka politisk islams rörelse för att låta oss kvinnor vara i fred. En del säger ju att islam har ju inte gått igenom den modernisering som andra religioner gjort, som gjort att de tål kritik. Det verkar ju finnas ett brist på acceptans för kritik inom islam. Håller du med om den ståndpunkten eller inte? Vad är problemet med islam? Alltså, alla religioner, ingenting är stabil, och den förändras ju utifrån, på grund av utvecklingen i samhället, på grund av vetenskapliga bevis på olika sätt, i olika ämnen, i olika åsikter. Men just när det gäller islam, det är skillnad mellan islam och andra religioner. Islam tycks ju att det är den enda och den sista och den sanna religionen, och man får inte ändra ett enda ord som har skrivits för 1500 år sedan i Koranen. Så jag tror inte på att om den går, alltså det är alltid bra att ha dialog, att diskutera, att prata om det, men problemet med islam är att
Man får inte diskutera, man får inte ifrågasätta Koranens verser. Det är Guds ord. Det är han som har skickat de här orden via profeten Muhammed. Och det ska det som gäller till hela världen. Vi, islam säger att jag har rätt gentemot hela världen. Så att det har ju försökts flera gånger under olika tider i världen. Att man har försökt att kritisera, diskutera, tolka om på olika sätt. Men det har blivit så mycket motståndare att man har ju utfärdat dödsdom. Till exempel Salman Rushdie. Att olika personer har ju råkat ut för dödsdom för att de har kritiserat islam. Så jag tror inte på att... Det blir ju, om det går som samma process som kristendomen, kommer vi lyckas. Det är helt annan sak, tycker jag. Men om man tittar till exempel på väckelsekristna, så har ju de också synen att Bibeln är Guds ord och varje bokstav är, så att säga, sann. Vad är skillnaden mellan bokstavstrogna kristna och bokstavstrogna inom islam? Skillnaden är fortfarande att politisk islam har idag makt. Och när de har makt och försöker utöva den makten i ett område, i ett land eller i ett helt område mellan östern, vi säger, och framför allt iranska regimen, så då försöker man och utöva det i olika delar av världen. Det står ju i Koranen att jihad är en del av att befria hela befolkningen, världens befolkning, från att de ska tro på Gud, från att de ska lämna andra religioner. Det själva jihad-idén inom islam är ju stor skillnad mellan islam, gör ju stor skillnad mellan islam och andra delar av kristendomen eller andra religioner. Så att det går inte att jämföra. Men vad gäller kvinnosyn, handlar det verkligen om islam? Handlar det inte om bara traditioner? Är islam verkligen kvinnofientlig som religion? Man kan hitta kvinnofientliga syn i alla religioner. Det kan man verkligen hitta. Inom kristendomen, man har ju bränt kvinnor som nämnt som häxor under en tid. Man fortfarande inom hinduismen bränner änkor, att de kan inte ha ett liv efter mannen dör. Änkor kan inte leva, ha ett liv efter det. Inom islam hittar man till exempel flera delar att det är kvinnokränkande, att det är brott mot mänskliga rättigheter när det gäller till exempel två kvinnor ska räknas som en vittne i rättssalen under sharia-lagar, att två flickor ska ha lika mycket arv i en familj, lika mycket som en bror. Till exempel att kvinnor kan stenas till döds om de har utomäktenskapliga sexrelation. Är det inte det med män? Stenas inte de om de är... Även män, men i med det är patriarkalt system i hela världen, då är det majoriteten av dem är kvinnor i första hand. Män kan ju köpa sig med mutning, med pengar. Män kan ju klara sig på massor med olika sätt i jämförelse med kvinnor. Jag menar att det finns ju både inom islam och andra religioner. Jag menar inte att det är enbart religionen som har kvinnofientlig syn, utan traditioner har ju också lärt sig av olika religioner. För religioner har ju använts som en större makt utöver det makten som har funnits i olika delar av världen. Då, eller i Mellanöstern, vi säger. Då har de påverkat även traditionen. Vilken tradition ska kvinnorna ha? Vilken roll ska kvinnorna ha? Vilket beteende ska kvinnorna ha? Då är det speglat av islamiska regler och normer och värderingar. Men det betyder inte att islam är den värsta fientliga religionen mot kvinnor, men inte de andra religioner. De andra religionerna finns ju också, men frågan är vilken av dem har mest makt idag, och det är politisk islam.
Samtidigt så påverkar ju kristendomen oerhört många människor, framförallt genom katolska kyrkan. Men det behöver kanske inte vara en tävling om vem som är värst. Men vad kan man göra då för att förändra islam? Vad ska man göra för att på något sätt förändra synsätt vad gäller kvinnor? Och... När det gäller västvärlden gentemot islams styrda länder, det är både diplomatiska kontakter finns, ekonomiska kontakter finns, att man inte kompromissar med dem, att man inte har de politiska kontakter, för att det blir ju på bekostnad av invånarna där, befolkningen där, kvinnorna där, att man kan, FN till exempel kan ju sätta krav på olika islamstyrda länder för att kunna få dem att skriva under FN-konventionen för mänskliga rättigheter, för det är ju fler av de islamstyrda länder som har inte skrivit under FN-konventionen när det gäller barnens rättigheter, när det gäller kvinnors rättigheter. Det är ju ett stort sak man kan göra, att man sätter krav på dem. Inga ekonomiska och politiska kontakter tills de rättar till alla lager som motverkar mot kvinnans rättighet i det samhälle som de kommer ifrån. Sen finns det bemötande när man flyr från de länder som finns krig, som finns fattigdom, som finns på grund av olika skäl man rymmer och kommer till andra länder som tar emot asylsökande, att man tar hand om dem på ett bra sätt, att man inte bemöter dem på ett kulturrelativistiskt sätt, så att man sätter mänskliga rättigheter globalt, och det ska vara globalt, utan att man tar hänsyn till någon religion eller kulturtillhörighet, oavsett härkomst, oavsett språk, oavsett religion bakgrund. Så att man bemöter dem, att man sätter individen i fokus i det nya samhället. Inte vilken etnicitet, vilken religion man har tillhört eller tillhör. Då kan man rädda massor, miljoner med människor som har rymt från till exempel islamstyrda länder. Sen inom islam behövs ju också en revolution, för att personer måste ju, alltså grupp som muslimer själva, som kallar sig muslimer, måste själva också ifrågasätta, vara mer vakna och diskutera och ha dialog om problematiken, om de förtryck som finns. För att tron kan man inte ta ifrån dem. Det får de jättegärna tro. Men när man ser i praktiken hur politisk islam har påverkat negativt och har lagt sig i kvinnans liv, individens liv i samhället på ett negativt sätt, då varje individ som kallar sig för muslim ska se till och använda civil courage, att man försöker att se ansvarsfullt gentemot nya generationer. Så att inuti också är det viktigt. Det ska inte vara enstaka personer som ska riskera livet för att kunna ifrågasätta. Det ska hela befolkningen ska ifrågasätta och ha dialog. Men är det inte så att det även är kvinnorna inom islam som vidmakthåller kvinnoförtrycket? Det finns även kvinnor som vidhåller maktförtrycket. Och det är ju lika som Margareta Thatcher som vi har. Det är ju, för mig är det inte kvinnan i sig, könet i sig. Ja, i och med att kvinnoförtrycket är ju ett fenomen som är känd i hela världen. Det är därför man använder ju kvinnoförtryck mot kvinnor. Och det är majoriteten av dem är kvinnor. Det betyder inte att det inte finns kvinnor som försöker gärna upprätthålla de normer och värderingar som finns inom islam till exempel. Men ja, det ska ju vara både män och kvinnor som ska ifrågasätta mot orättvisor, mot kvinnor, mot barn, på det sättet. Mm. Vad betyder egentligen humanismen för dig? Alltså, vad är den? Vad representerar den? Vad är kärnan i den? Humanismen är att man har respekt för mänskliga rättigheter, för mig. Att man visar solidaritet. Att man är en god, ärlig, artig människa. Att man är hjälpsam, att man
tittar, ser livet utifrån ett humanistiskt perspektiv utan att kolla på vad människan har för bakgrund. Ser individen i fokus, inte några tillhörigheter runt omkring människan. Och varför är det viktigt att fler kommer med i humanisterna? För att när det finns den synen på individen utan att kolla på det som skal runt omkring människan, då kan vi lyckas bättre att rädda världen från olika sorts förtryck. Religionsförtryck, andra sorts ideologiska förtryck. Allt som påverkar samhället och systemet på ett negativt sätt och för att kunna rädda andra generationer. På det sättet är det viktigt att man engagerar sig i humanisternas rörelse. Och det tycker jag att i och med att humanisterna, vi verkar för en sekulär samhälle utan någon religion, tillhörighet i samhället, med respekt för individer som tror på Gud, då kan vi lyckas att rädda världen mot förtryck. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket.